Hitler, ni vet att jag beundrar er. Beundrar er och jag tror på er dröm om ett stort nytt Europa. Han kan bli utnyttet. Han tränger de allra bästa rådgivare. Du var otrolig som dramatiker. Otrolig! Jag måste ställa någon spörsmål angående deras äktenskapliga samliv. Ska jag verkligen svara på det? Håret har du på alla tänkeliga måder, men värst emot din familj. Nu säger jag farväl till dig, Marie. Vi ses inte mer. Ta och skriv. Om att offra sitt liv för något. Om att offra sig, Knut, för ett annat människa. Det är jag viss på du kan. Om offret. Har du inte läst Mein Kampf? Nej, men jag har läst recensionerna.